Lyssna! För er som inte har märkt det. Hej och välkomna till en ny vlogg, ny video. Jag stinker skit, jag måste duscha. Just det, ny vecka, ny vlogg och ja, vi får se vad som händer helt enkelt. Hej, vi är på Duvholmshallen och Duvholms herrgård och vi ska äta julmiddag. Middag eller lunch? Jullunch. Det ska vi göra. Medan de andra är inne och dricker varm äppelmus så tänkte jag visa er runt lite grann. Kolla in det här. Ta något av de här Wilmer. Nu är jag tillbaka hemma igen. Men jag förstår mig inte på julmat. Men det var ett trevligt ställe ändå. Jag måste prata lite så här nu. De andra är i det här rummet. I tv-rummet. Alltså inte det där, men själva tv-rummet. Bakom den här väggen så finns tv-rummet. Och just det, jag ska viska. Det var kul att tomten kunde komma för äntligen. Mm. Synd att han kunde stanna mitt inte så långt. Nej, jag kunde inte visa er. Han var här. Okej. Okay. Det är Julia. Vem var det som kom? Ja, för jag kunde inte se ordentligt i ljuset därför. Jag ber hemskt om ursäkt att ni inte fick se jultomten. Men han kom och han hade bråttom och han bara iväg så snabbt. Så det är därför. Och nu luktar det bränt för att min lilla syster har gjort massa grejer. Kolla in det här. Okej, var är den? Var är den? Pappa slängde den. Nej! Han har slängt den. Var? Aha! Oj, pappa. Är ni med namn? Det är alla som är på oss. Vem sa att konst inte kan finnas på den? Platta. Konst vill inte vara som helst. Det står M. Merry Christmas. M har en hoppe. Nej, det är M. Det luktar fortfarande bränt. Ja. Och just nu så sitter jag och skriver om vad jag ska göra nästa år. Alltså hur det kommer gå för den här kanalen. Lite om hur träning kommer att läggas upp. Lite om hur Linköpings parkourklubb kommer att fungera. Och lite andra tankar och idéer. Ja, exakt. Det är ju... Ja, just det. Har ni sett det här? Det här är jag. När vi är liten. Kolla. Kolla som stött jag var.
Visst är vi lika?